Alltså glas har en förföriskhet som gör att du kan ta en klump, slänga på golvet och många kommer tycka att det är vackert. Men egentligen är det ju bara en skräpklump. Jag har ju ofta jobbat med materialet att jag använder det förföriska men vill problematisera. Det är som ett sätt att lura in liksom ditt begär som människa, luras in till att ta ställning till frågeställningar som handlar om någonting annat. Det som ju är min ingång i mitt arbete, som är porten in, öppningen, det är ju ett feministiskt förhållningssätt. Vongole har ju också såklart både en koppling till konsthistoria men också till feminism. Och den kan ju ses som en utveckling på snippan. Alltså jag tänker att det är en ganska självklar power-symbol. Och den är öppen och den är självbestämmande. Runda, massiva glaskulan är ju, tänker jag, ett slags elixir av glasets egenskaper, där du bryter ljuset, du får den optiska effekten, du vänder upp och ner på världen. Du ser allting upp och ner. Så det är som ett slags öga ut också. Makeup hänger ju ihop med verket Vad fin du i håret, som jag gjorde som mitt avgångsarbete på Konstfack, som ju hade då de här attributen som just undersöker hur vi blir den vi själv vill vara. Och då när jag fick förfrågan att börja jobba som huskonstnär på glasbruket, så valde jag att, och såklart tillsammans med alla som jobbade på glasbruket då, att göra miniversioner utav det här arbetet. Och det var ju ett sätt att få ut en symbol som för mig var viktig, men som också uppenbarligen var viktig för många andra. Där ju läppstiftet och nagellacken spred sig väldigt fort. Så jag ser det lite som vykortet av en oljemålning. Alltså man brukar ju säga att många livsval är en slump. Eller så var det i alla fall för mig. Jag var en väldigt arg tonåring som ville hitta ett sätt att uttrycka mig. Jag har liksom haft, kanske jag kan förstå det nu på senare tid, att det fanns en överkänslighet för sakernas ordning, hur världen ser ut. Och jag behövde hitta en kanal för att hitta mitt format, att kommentera och förändra hur världsordningen ser ut. Men att det blev just materialet glas var ganska en slumpartat skeende. Jag höll på mycket med kläder och smycken och laborerade. Då träffade jag en tjej som hade en stor klump runt halsen i glas som var ett smycke. Och så frågade jag, ah, var har du gjort den där någonstans? Och då berättade hon om en hantverksskola i Orrefors. Och så hittade jag in. Och sen så tror jag just att materialet har ju en hög puls. Alltså du måste hela tiden vara i rörelse, du kan aldrig sitta still. Det inkluderar ofta samarbete med många människor och en slags timing. Och den hastigheten på materialet gjorde att min hjärna, mina tankegångar blev helt fria och jag blev helt lugn. Så att det var någonting med temperamenten som gjorde att det funkade väldigt bra. Så sen höll jag på med hantverket i ett antal år och sen började jag då på Konstfack och har en magisterexamen och nu också även är lektor på Konstfack. Crackle kommer ju från ett utforskande i hur man kan göra former av, alltså hur olika material kan mötas. Där jorden, vattnet och elden möts, om man så vill säga. Crackle är liksom ett resultat av ett utforskande i hur man kan kombinera de här temperamenten. Där jag ju
i, ja, nästan alla mina arbeten här är ju faktiskt blåsta i lerformar. Så att jag tycker om att göra de här hålrummen och sen bli satt att ta form på det. Och Crackle har ju också den här krackelerade ytan som blir ju ett sätt att bryta ljuset, och det sprider sig jättefint när solen bryter igenom det ljuset, eller elektriskt ljus också för den delen. Vi tror gott om skönhetsbegreppet, men varför det? Varför tror vi att skönheten är god? Glas har ju en sån historia att vi tror gott om det materialet. Vi vill tycka om det. Alltså det är också en slags medärvd och stolthet, kulturhistoria som också finns inflätat i det. Men jag tycker att det är väldigt intressant varför vi tror gott om skönheten.